vet ni, det här, det kommer bli en lite annorlunda roadsnack. Det är fortfarande en roadsnack. Som ni ser sitter jag i min lite stökiga bil. Sorry about the mess. Men det här är ju, som ni kanske vet, jag vet inte om ni har hängt med och räknat, men det är vår 10:e video. Det är vår 10:e roadsnack och jag tänkte att det måste ju filmas, måste det göra. Men det måste även firas. Så, vi kommer göra en Oreo trifecta idag. En bonanza på olika Oreo-nyheter som har kommit. För det har kommit en del. McDonald's har släppt nya Oreo-glassar och shakes och drycker. Så det ska vi prova idag. Hemmakväll har släppt sina nya chokladtäckta Oreo-crunches. Det är som mini-Oreos med choklad. Och som jag har varit och hämtat ut, Pressbyrån har släppt Marabou Oreo Sandwich. Som ni ser så är det ju som en kaka fast med hela Oreo cookies i chokladkakan. Och när jag håller i den så känner jag att kanterna är inte helt raka heller. Det går liksom inåt lite här på sidorna. Så det är ju inte en helt vanlig Marabou det här. Så den ska vi prova. Jag har precis varit på Pressbyrån. Jag står på Birsta nu. Pressbyrån fick ut den här först och jag vaknade lite sent idag. Jag har haft annat för mig under dagen och inser plötsligt att de stänger ju typ nu. Så jag fick panik åka iväg i min bil. Och han precis hämtade, de hade två såna här kvar i hyllan när jag kom. Vad är oddsen för det liksom? Så att nu har vi fått vår första pickup. Jag är lite lugnare nu. Min nästa oro är att McDonald's glassmaskin ska vara paj, för det var den igår när jag var där. Så vi får åka och kika. Det finns ju två McDonald's i Sundsvall. Det finns ett här ute i Birsta och ett i stan. Men vi ska in till stan även för att hämta ut på hemmakväll. Så ja, logistiken tar jag hand om. Men vi ses senare. Om ni inte har förstått det, ni kommer få hänga med nu med det jag åker och hämtar ut och lite så här. Det blir en speciell roadsnack idag. Just för att det är 10 avsnittsjubileum. Det regnar och jag är lite... Ja, så vi åker och ser vad vi kan hitta på. Nästa stopp blir nog ändå hemma kväll, för jag vill ju inte att den eventuella glassen smälter om vi nu får tag i den. Så den måste vi hämta ut på sist. Så att vi får nog åka in till stan och chansa på att McDonald's där har fixat sin glassmaskin. Har de inte det får vi åka ut hit igen. Ologiskt, jag vet inte. Okej, jag vill inte ha glass med soppa. Det är bara det som är huvudsyftet här och jag får ont i min arm, så nu ses vi. Vi nästa stopp. Hörrni, nu ska vi gå in på hemmakväll och jag hoppas att de har kvar sina Oreo Crunches. De var här igår så jag hoppas att de finns kvar. Sen ska vi rulla vidare mot McDonald's och då håller vi cross our fingers. Jag tänker inte säga håll tummarna för jag tycker det är så irriterande när folk säger det. Och gör så här, för det här, det är ju amerikaniserat. Skitsamma. Vi ska åka till McDonald's efter det här. Jag hoppas vid gudarna att de har sin glassmaskin under kontroll. För att åka tillbaka till Birsta i detta läge nu känns ju lite irriterande. Nu är mitt hår, det ser ut som jag har stoppat fingrarna i ett vägguttag idag. Whatever, nu ska vi gå in och ni får hänga på. Så hörni, då har vi lyckats plocka upp de här, om den vill fokusera. Där, Oreo Crunchies. Jag hade tur för att de här är doppade i choklad, som ni ser. Men det fanns typ en påse kvar av dem. Så att, luck. I mean luck today. Så har vi 2 av 3. Så nu gäller det att åka vidare. Och nu håller vi som sagt tummarna. För att McDonald's glassmaskin är lagad och fixad så vi kan få det vi vill ha. I driven på McDonald's. Det känns alltid lite skumt att sitta i drive-in, jag är alltid lite nervös. Och sist som sagt när jag var här så fick jag åka iväg med svansen mellan benen för att de hade inte det jag skulle ha. Och det var ju igår, så att vad fan vet jag, det kanske failar även idag. Vi får väl hoppas att det finns det jag ska ha. 2000 years later. Alltså hörni, ni ser ju, det gick åt helvete. McDonald's i stan hade inte frappuccino. De hade McFlurry med Oreo i, men det har vi väl ätit förr, eller? Hold on, I'm looking up aneurysm in our medical dictionary to see if I just had one. Så att, nu har jag återigen åkt ut till Birsta City.
Klockan är väl typ 5. Jag håller på med den här jakten på produkter nu i ungefär en timme. Så jag tror till och med att jag måste köpa något att äta här inne. Men vi ska gå in nu och se vad de faktiskt har. Kom igen, va? Sitter och väntar på maten? Lite nervös. Mina vänner, vi har lyckats. Äntligen! Det här tog sin lilla tid, men nu äntligen så har vi frappuccino, choklad och ytterligare mer choklad. Efter hela den här långa strapatsen har jag fått i mig lite mat. Och så kolla, har jag runt munnen? Nej. Och fuck it. Jävla kamera. Nu, hörni. Kameran sitter fast. Hoppas jag, vi gör ett andra försök. Och jag sitter i bilen. Har precis ätit upp en liten löjlig cheeseburgare och lite pommes frites. Känner mig mätt och belåten och nu är det dags. En Oreo bonanza som vi ska ägna oss åt idag. Så jag tror vi börjar med den här frappuccinon. Den har fått stå nu medan jag har ätit, så jag måste kanske röra lite i den. Jag ser bitar av kakor i den här, så det här kommer nog bli fantastiskt. Okej. Då kör vi då. Efter all denna ansträngning som jag har ägnat mig åt den här eftermiddagen. Here we go. Vet ni vad? Det här skulle ju vara en karamell frappuccino med Oreos i. Jag känner möjligen lite kolasås, men det jag känner är framförallt någon form av mandelmasse smak på det här. What's going on? Jag känner ju kakorna, det knastrar ju i munnen när man äter och så här, men det skulle kunna vara vilken chokladkaka som helst. Det är lite sött och lite knastrigt, men det är nog bara för att jag vet vad det ska vara som jag tänker Oreo. Och det är ju så synd, va, för att nej, vad ledsen jag blir. För att om jag hade vetat vad det här var för någonting, eller om jag inte hade vetat vad det här var, utan jag bara hade tänkt okej, kaffedrink med cola och kakor, då hade det här smakat sött och lite mandelmasseaktigt. Men nu blir jag bara besviken, alltså. Nej, alltså det smakar mandelmassa. Det smakar typ som att äta någon på berg. Det här är jättekonstigt. Vad är det i den här som... Vänta. Nej, vet ni, det smakar typ semla. Det smakar typ semla, Anton Berg. Plus att det här sugröret, det är alldeles för smalt för den här typen av dricka. Alltså, ska man ha kakbitar i, som är så här stora, då måste de ju kunna gå och suga genom röret. Jag tog en liten variant nu. Jag är ganska glad för det. Faktiskt, jag menar, det här är inte äckligt. Jag kommer med all säkerhet att dricka upp allting, men liksom... Smakar det Oreos och karamell? Nej, det gör det inte. Och det var väl ändå där någonstans vi hade utgångspunkten. Jag tycker det känns jävligt tråkigt, men så härligt. So I'm sorry. Oreo caramel frappuccino. Plus att den här var jävligt dyr. Alltså det är väl klart att de måste ta lite för det, absolut. I'm sorry. Alltså ju mer jag dricker, desto mer Anton Berg blir det över det här. Eller... Vänta lite. Det känns lite liköraktigt. Det är det jag är ute efter. Det är inte mandelmassa. Det är ju någon form av likör det smakar. Och jag antar att det inte är sprit i de här. I så fall kan inte jag köra hem nu efter det här. Och det antar jag är tanken att jag ska kunna det. Det är inte alls mandelmassa jag känner. Det är typ, det smakar lite romrussingodis. Det är förmodligen någon artificiell grej i det här som får det att smaka jävligt konstigt. Alltså den stora missen med McDonald's är att det här inte smakar Oreos. Den här bismaken kan jag väl köpa, det är kanske något som ni vill ha i era frappuccinos. Nu har inte jag smakat era andra frappuccinos tidigare, så att jag ska inte uttala mig om hur det här faktiskt ska smaka, men alltså allvarligt, det här för 32 kronor, åk hem och gör en Oreo shake istället. Det tjänar ni mer på. I'm sorry, det här var kass. Med tanke på priset också, så här 33 spänn eller något för en liten. Så en 3 av 10, det var verkligen inte gott. Usch. Vet ni vad, vi
Vi ger oss på någonting som förmodligen kommer göra mig gladare. Oreo Crunchies från Hemmakväll. Och de här, det ska ju bara vara Oreos doppade i choklad. Och det kan väl inte gå fel. Det är en väldigt praktisk öppning på det här, ni kanske inte såg. Men det var bara att dra av den. Sen på baksidan här så är det som en liten sticker som man drar bort. Och sen kan man bara återförsluta på sig med hjälp av den här, om man vill. Om man nu inte äter upp hela på en gång. Ja! Nej! Åh, men snälla. Oj, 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 mamma, vad gott det här luktar. Åh, himmel och jord, vad det här luktar gott. Okej, nu kör vi bara. Jag vet inte om jag kan filma ner i. Men det är som små, små mini Oreos. Vi kör bara. Alltså gud. Nej vad gott. Oj oj oj. Alltså mjölkchokladen är så god. Den är så god. Alltså jag. Oj. Det luktar verkligen som att chokladen är bra. Det är en liten mini Oreo. Om man biter av så ser det ut så här på insidan. Crispy. Det smakar Oreo framförallt. Och det är ju för att det här är inget annat. Det är en kaka som de har doppat i god choklad och låter stena. Oj. Alltså Oreo Crunchies, de fanns ju helt utan choklad på också. Då är min fråga, varför? För det finns ju redan mini Oreos att köpa på ICA i burk. Så det är ju ingen nytta. Det här däremot har inte funnits i Sverige. Det har funnits i USA vet jag, och på tax-free utomlands. Har ni tips? Åk till Hemmakväll och bunkra upp så länge de finns kvar. Hörrni, då går vi till vår sista lilla nyhet för dagen. Marabou Oreo Sandwich. Och jag vet ju, ni vet ju allihop att det finns Marabou med Oreo-fyllning. Det finns Marabou med Oreo-kako i, det finns. Så att vad har de nu gjort för att det här ska bli speciellt, är ju frågan. God. Nej jag dör, vad häftigt. Nej, åh, fan det går av. Was it something I said? Alltså jag måste visa, hur ska jag visa? Titta, vad häftigt. Alltså himmel, kolla, varje ruta är liksom en kaka. Det här är ju ashäftigt, jag får bara ta en bit. Och nu kan jag faktiskt bita för jag håller i plasten. Jag vet att det här är ädelse, i normala fall skulle jag ha brutit så här. Men som sagt, jag har inte. I dessa tider, jag vill gärna tvätta händerna. Och jag har inte hunnit det nu. Så, vi biter, rakt av. Det smakar mest bara Marabou, om jag ska vara ärlig. Och det är inte fel. Marabou är fantastisk choklad, men förutom formen och utförandet, liksom att de har satt den ena halvan av kakan är på baksidan så här, och andra halvan är på den sidan, och så emellan är liksom chokladen och fyllningen. Och alltså tanken är ju så bra, men här skulle jag nog föredra bara äta en Oreo som den här. Jag är ledsen alltså, men det här. Alltså det är gott, det smakar Marabou. Marabou är gott, och kex är gott. Men liksom, även nu när jag tog lös själva. Ni ser, jag har liksom bitit loss en hel kaka här. Men det är knappt att jag känner vad det här är ändå. Jag känner att det är en kaka. Det är någonting med Oreo som gör att det blir svårt att få fram smaken. Om man inte bara äter den som den är, tycker jag. Och ändå så är folk så himla måna om att det ska blandas ner i allt från glass till chokladkakor. Jag menar, det är gott. Men inte så mycket mer än gott. Alltså det här. Kameran dog. Av någon anledning. Men vad var jag? Jag hoppas ju att när den här inte är så ny längre. Att den går ner till ett normalt pris på så här 20, 19, 18 kronor. Varför räknar jag baklänges? För då hade den kanske varit värt besväret. Men liksom för. Vadå 30, 32 kronor. Jag minns inte vad jag fick betala. Okej, 26 kronor fick jag betala på den här. Det är ju minst 6 kronor för mycket.
tycker jag. Men alltså, smakmässigt en 7a. Ganska medioker, ganska god ändå. Det är kul, det blir lite mer crunch än de vanliga Oreo-kakorna. Och det uppskattar jag, så därför får den en 7a. Frappen fick en 3a och satte vi betyg på de här. Det här är en klar 9a. Den är väldigt, väldigt söt. Därför får den inte en full poängare. Men det är 9a, absolut. 9 poäng, 3 poäng för frappuccinon, 7 poäng för den här ganska mediokra Marabou. Historien. Hörrni, ni, tack för att ni har varit med mig nu i 10 avsnitt. Förstår ni hur häftigt det är? Vi har 10 avsnitt jubileum. Och därför fick ni följa med på den här lilla kaosartade resan idag för att hitta detta. Lilla åbäke till frappuccino, den har nu smält. Vad äckligt. But now I accept it because I can't control everything. Det var bara is. Nej. Men det smakar likör. Det här var inte gott. Skippa den hörni. Åk och köp Marabou Crunches istället. Så ses vi i nästa roadmack. Då vi ska testa Max nya cheeseburger. Så håll utkik efter den. Och kommentera här nedan om ni har testat någon av de här tre grejerna. Och vad ni tyckte. Ni kanske älskade den här. Och tycker att jag är dum i huvudet. Det vet jag. Så vi hörs och vi ses. Hörni. Det får bli en liten... Jag sa ju hej då. Men Linus bad mig plocka upp en McFlurry Oreo till honom på vägen hem. Och då tänker jag, varför inte smaka lite av den? Och betygsätta även den. Så nu kommer det lite extra material. Men det är ju en special roadsnack idag. Så en McFlurry Oreo. Här nere ser vi bitar av Oreos. Återigen, har de inte haft den här förut? Vet ni vad? Ibland är nyheter inte att föredra. Ibland är liksom en gammal hederlig McFlurry så mycket bättre. Det här får en 10 av 10. Den här är klockren. Det smakar Oreo. Det smakar vaniljglass. Det är liksom... Det behövs inte mer. Det är det vi begär av en McFlurry Oreo. Man ska smaka kakor och glass. Glassen är ju fantastisk på McDonalds. Den här... Fantastiskt bra vaniljglassen som McDonalds alltid har. Ta fram smaken av Oreo på ett väldigt bra sätt. Så därför, en liten side note som inte var planerad. Men 10 av 10. Den här är klockren. Hörrni, nu säger vi hej då på riktigt. Tack så jättemycket för att ni tittade. Jag ska sluta vifta med glassen. En 10 av 10 som sagt. Vi ses i nästa roadsnack. Bye!